Tvingar de er den här uniformen varje dag nu eller? Nej. Det är bara nu när prins Wilhelm börjar skolan. Lika kaffe för verkligheten? Jag vet inte. Varför säger man skatteflykt och bidragsfusk? Det är okej när rika fuskar, men när fattiga gör det så är det fett skevt. Det heter ju inte ens bidrag för de rika, det heter ju avdrag. Ja, vi alla vet ju vilka de största bidragstagarna i vårt land är. Vi har hälsat mig. Jag heter Wilhelm. Simon. Jag tyckte det var bra det du sa där inne, Simon. Det var bra sagt. Jag minns hur det var när man skulle impa på någon tjej. Jag är gay, pappa. Ja, förlåt. Snygg kille då. Tack så fort hon säger. Hur var det sen? Every morning I see you. Vad tyckte du? Om när jag sjöng den. Det var fint. Och så hörde jag liksom. Typ att du sjöng från hjärtat ändå liksom. Trivs du här? Trivs du här? Ja. Ville! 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 Han ligger väl och strular med någon. Skiter i det. Ville! Sluta, du får inte. Ville! Ville! Jag sitter ju med läraren av Alexis. Ja, men han är inte lika hård mot de som betalar för sig. Ser bra ut, Simon. Tack. Hur mår du? Har du alltid bott här, eller? Ja. Är det nice? Alla liksom gör samma saker och alla känner alla. Så det är... Ja. Det låter ungefär som mitt liv. Här är Wilhelm. Tja. Åh, shit. Vill du ha eller? Jag kan ta det. Det är lugnt. Ska du ha ketchup på senap? Ja. Kokt eller grillat? Grillat. Är du... Okej. Grillar han eller? Va? Ska du ha kokt eller grillat? Och så behövde han avsluta din mening. Vad händer? Gillar verkligen. Men sluta för... Han kommer. Bro, han kommer. Jävligt försiktig med dem du hänger med. Vem? Åh, jävlar. Speciellt om de utnyttjar dig för lite views. Hej, är du okej? Ja, det är så jävla varmt där inne. Så. Jag är inte... Stopp, vänta. Jag är inte... Simon, kan du inte läsa noter? Nej, jag håller på att lära mig. Det som är bra. Du, det där som hände i fredags. Jag ville bara säga att jag tänker att vi kanske ska glömma det. Att jag inte är sån. Nej. Jag vill fortfarande vara kompisar liksom. Ja. Det är ju Hemres helg nu. Det kommer typ vara helt tomt här. Då. Om jag skulle stanna. Skulle du kunna göra mig sällskap? Bara du och jag. Vad hände med att vi skulle glömma allt? Jag tar tillbaka det. Jag hade nog tänkt stanna här. Va? Varför det? För att plugga. Du har träffat någon.
Men jag fattar inte, varför sitter du inne på ditt rum och trycker när du har ett ragg att hänga med? Gå ut och häng med fuck ditt ragg. Fuck you, det är inget ragg. Varför håller du på att smyga runt för? Det är för hans skull. Gillar du honom eller? Nej, jag... Slipp av! August kommer att stanna här över helgen. Tror du att... det kanske skulle funka om jag åkte till Bjärsta istället? Jag vill ju liksom hänga med dig ändå. Med mig och mamma, eller? Exakt. Willem, det är mamma. Det är Erik. Erik är död. Men nu är det du och dina framtida barn som kommer att efterträda mig. Det är viktigt att du förstår att du är en förebild nu. Inga fler misstag, Willem. So you say all you wanna be is remember. Jag förstår. Jag vill att du raderar våra sms. Jag kan inte hålla på med det här längre. Liksom upp och ner nu. Jag vet inte hur jag ska bete mig. Jag vet inte hur jag ska känna. Liksom. Jag ska inte fungera som människa just nu. Simon. Jag tycker om dig. Allting är fake. Allt världen är fake. Det är liksom... alltså... du vet, gräset på fotbollsplanen är inte ens gräs. Ville, är du på fotbollsplanen? Men jag tycker om dig. Och det är inte på låtsas liksom. Ville! Vad har du gjort? Tack för att du kom. Du är verkligen här. Fan, Ville. Du är så fin. Du är så fin. Jag vill att du håller om. Minns du vad du sa till mig igår kväll? Ville, det är okej. Ja, det gör jag. Jag tycker om dig också. Jag är uppe. Jag vill bara påminna kronprinsen om att frukosten är slut om 5 minuter. Mm. Jag kommer. Tack. Tack Malin. Tack. Tack för att du räddade mig igår. Det är lugnt. Om de inte hade varit där, hade du bara kastat dig över mig. Jag tror att vi snackar om att vattnet är kallt. Mm. Det är kallt vatten idag! Så ni vet. Sätter du på det här? Så de där ute inte ska få höra. Kan skylla på Simon? Kom igen, han är extern. Det var han som tog in drogerna från början. Så han har inte sagt någonting. Jag trodde ni hängde en del. Det är så jävla lågt och långa. Alexander kommer att snacka om vi inte kommer på ett sätt som gör att han kan gå kvar på Hillerska. Och de tycker att vi ska lägga skulden på dig. Du fucking skämtar. Jag kan inte bli utslängd från skolan. Mamma! Så du kommer göra som de vill? Nej, jag vill inte det. Så vad? Men du måste försöka se det här ur mitt perspektiv. Det handlar inte bara om mig, det drabbar hela min familj. Det drabbar vårt rykte.
Men jag då? Min familj. Fan. Jag har fan inte sagt att jag tycker att du ska ta skulden! Jag är i en fucked up situation, jag försöker snacka med dig. Jag tänker inte skydda kungahuset bara för att prinsen fuckar upp. Så ni skyllde allt på Alexander? Det är ingen som har sagt någonting om det. Och du vill att jag ska tacka dig, eller? Jag vill inte förlora dig. Du är den enda som jag känner att jag faktiskt kan prata med här. Vad fan ska vi göra? De har bett mig gå ut och säga att det inte var jag i videon. Men Ville, alla kan ju se att det är jag i videon. Oavsett vad, de kan inte bestämma vad du ska säga. Vi har inte gjort något fel. Nej. Vill de att du ska sluta träffa mig? Ja, det vill de nog. Men jag vill inte. Det kommer gå bra. Du är modig. Tack för att du inte lämnar mig ensam i det här. Tänk om jag bara vill vara ihop med honom då? Och inte säga någonting. Och leva normalt. Du är den enda som kan ta över kronprinstiteln efter Erik. När man är så ung så känns förälskelsen som det viktigaste i hela världen. Alltså om du tycker att den uppmärksamheten som du har fått nu känns oacceptabel så är det ingenting jämfört med det du kommer ha resten av ditt liv. Vadå? Nej, okej. Han kan. Kronprinsen avslöjar, det är inte jag, är vi. Vi är ledsen. Men det var liksom det enda sättet. Det här behöver ju inte förändra någonting mellan oss. Vi är ju fortfarande vi. Det är bara det vi inte kan synas ihop. Om jag är någon du måste gömma så... Men... Fattar du inte vilket kaos det skulle bli om jag kom ut? Hur fan kan du kräva det av mig? Jag kräver inte det av dig. Du förväntar dig bara att allt ska vara på dina villkor. Du måste ta reda på vad du vill. Jag respekterar det. Men du måste göra det själv. Jag vill inte vara någons hemlighet. Du är inte en del av min familj längre. Vad fint det var. Tack. Förlåt. Jag älskar dig. Hoppas du får en fin jul. Händer aldrig igen, händer aldrig igen. Fint. Jag tror vi gick på dagis tillsammans. Inte du Lottis son? Ja. Marcus. Simon. Har du varit på karaoke på Tompas? Du borde följa med någon gång. För om du kan sjunga så där, du kommer göra succé. Sorry, det är bara Sara. Hon har fan snet alltså. Jag fattar. Det drar. Har du sett Sara?
Du menar galningen? Ja, hon har sprungit iväg och gömt sig förmodligen. Hej, hej. Förlåt, är Sara med dig? Ja, Simon letar efter henne. Ja, han kommer här. Hej förresten. Hej. Jag klipp mig. Förlåt, jag måste verkligen gå. Hej. Hej. Jag lånar en pannande. Hej. Det här med att vi låser som att ingenting har hänt. Kan vi inte bara... Jag har tänkt på det hela året. Men jag tycker också det har varit skönt att få space. Vi ska inte prata med varandra, eller? Inte för alltid kanske. Fan Simon, du är den enda som jag känner att jag kan prata med. Men Fille, snälla. Fattar du inte att du har sårat mig? Jag kan inte vara nära dig just nu. Det här är ditt fel. Allt det här är ditt fel. Vad är det som har hänt? Simon är på dejt med någon annan. Okej. Okay. Nej, jag menar det. Jag vill inte vara fucking kronprins! Får man sitta här eller? Fullt överallt. Jag tänkte att du kanske vill ha det där spacet som du tycker är så skönt. Jag försöker bara vara ärlig med hur jag känner. Du kanske borde testa det. Jag vet att du har sorg och det har vi allihop. Du kan inte bete sig rationellt och så impulsivt. Du sa att jag aldrig mer fick träffa honom. Pappa och jag älskar dig som du är, Willem. Slut så. Lyssna, förstod. Så vill jag att det ska komma ut på dina egna villkor, inte för att någon tvingar dig. Okej, vad har jag fattat för mig nu? De stöttar mig. När du är 18 och myndig. Då kan vi prata om det här. Mamma sa att när jag fyller 18 så ska vi prata om det. Prata om vad jag vill och så här. Det är bara 2 år som du skulle behöva vara hemligt. Jag kan inte vara din hemlighet igen. Kom nu, jag vet en annan väg. Var det som att fuska? Ja, kom. Hur känner du han? Marcus? Ja? Han jobbar på skjutbanan. Jag var där igår med Felix. Känner du han? Han är från Bjärsta. Jag känner alla i Bjärsta. Just det. Fast det är inte så kul att veta att vi har fuskat. Vadå, det är väl ingen stor grej? För mig är det det. Det spelar ingen roll om ni fuskar eller inte. Ni kommer alltid komma undan. Jag måste hela tiden bevisa mig själv. Annars så skyller han på mig. Varför sa du att du inte känner Marcus? Jag sa det. Men om det är någonting mellan er kan du bara säga det. Vi hänger. Okej. Det var väl inte så svårt. Alltså jag tror inte jag är... redo för något seriöst. Jag tänkte att jag ville säga det. Jag kan vänta. Är det Willem? Nej. Ta det bara lugnt. Ingen stress. Nästa år så tar vi. Du menar alltså att Henry, han var alltså inte på ditt rum igår. Såg dig, Felice, ligga i sängen och hångla. Det är förtal alltså. Det hade varit skönt med en heads up om Felice. Simon, jag fattar att det känns jobbigt, men det är också lite dubbelmoral. Det är inte jag som har gått och skaffat en hemlig pojkvän. Är ni ihop nu eller? Han står i alla fall för att han gillar mig. Han accepterar mig för den jag är. Som att inte jag gör det, eller? Det är du som inte kan acceptera min position, vem fan jag är, min familj! Nej, jag kanske inte kan det.
Du har varit en väldigt, väldigt fin vän. Kan du förlåta mig? Bara för att ni inte är tillsammans nu så betyder det inte att det är helt kört. Fan, det gör så ont. Det känns som att jag ska dö. Måste släppa honom. Fan, smart drag och klä sig till servitör. Men peruken är ju så jävla ont. Kanske inte riktigt min stil. Va? Puffbyxor och kravatt. Det är inte din hemmaplan, eller? Inte riktigt. Han var jättetrevlig ju. Ja. Jag fattar. Du är inte kär i mig längre. Jag ska lämna dig i fred. Din kille verkar jättetrevlig. Jag försöker bara gå vidare. Jag märker det. Allt blir bara fel mellan oss. Simon! Simon! Vi har prövat, vi fick slåss. Men det vi var kan ingen ta från oss. Går skilda vägar när det är slut. Du ska säga till mig att jag ska skita i Ville och vara tillsammans med Marcus. Men du är ju inte kär i Marcus. Alltså, du kan ju inte styra över dina känslor. Så om du har känslor för helt fel människa så kan det ju ändå kännas helt rätt liksom. Så, jag vet inte, det är svårt att förklara. Har det hänt något eller? Har det hänt något? Det känns bara som att allt jag försöker göra blir till ett problem när du kommer in i bilden. Den där jag verkligen älskar och som jag är bra på att ta dem ifrån mig. Jag får inte sjunga min låt på jubileet. Jag och Olof bytte till den gamla hillerska sången. De vill inte att du ska associeras med mig. Simon, det är inte mitt fel. Låten handlar om dig. Jaha. Simon, jag visste inte att... Hur länge ska jag behöva bli straffad för den här videon? De vill skydda sig själva, de tar chans mot dem. Va? Du är kungahuset. Simon, jag är inte som dem. Du är exakt som dem. Vi kan inte välja vilka vi föds som. Men vi kan välja hur vi vill leva. Hej. Så här, August är näst på tur i tronföljden. Efter mig. Han är min reserv. Jag skulle kunna få vara fri. Från det här. Jag skulle kunna få vara fri med dig. Sa han precis att han skulle kasta kronan för din skull. Hej. Jag har tänkt på vad du sa. Men jag måste anmäla. Jag kan inte låta August komma undan med det här. Jag vet att jag inte går till polisen för att skada dig. Jag vet. Men det är läskigt. Jag tycker också det är läskigt. Vad kommer hända med oss? Jag vet inte. Jag ringer dig när jag har varit hos polisen. Vet du vad problemet är? Det är att du går runt och ser dig själv som något slags jävla offer bland alla brats. Säg att du inte vill ha drama, men tydligen så är det ju det du går igång på. Gå. Om Simon anmäler så har vi bestämt oss för att Alexander tar på sig skulden. Varför ska du göra det här för? Du hatar August. Fast jag vet att det var du som gav mig skulden för drogerna. Det vore ju synd om du måste anmäla Simon till polisen. Simon!
Han har satt dit oss. Vem? August. Han har fått Alexander att ta på sig alltihop. Men vi har ju bevis. Vi har bevis på att det filmades med Augusts telefon. Nu säger Alexander att han hade den. Om du går till polisen så tar de upp hela knarkgrejen. Simon, snälla, jag orkar inte. Jag hatar verkligen August. Men det är inte värt att förstöra våra familjer och sabba allt för det. Jag vill inte heller att han ska förstöra det vi har. Du vill inte jag heller. Jag vill vara med dig. Om det måste vara hemligt så får det väl vara det. Om det är det enda sättet. Med inga fler hemligheter mellan oss. Jag menar, vi hälsar hans kungliga höghet, kronprins Wilhelm, hjärtligt välkommen upp på podiet. Jag med. Jag är också rädd. Men jag tänker sluta med det nu. Det var jag i videon som läckte förra terminen. Den på mig och Simon. Det var ett... Ett ögonblick som jag inte ville dela med någon annan, så jag ljög om det. Men det var jag. Ja, vi har samlats här idag med anledning av den så kallade intimvideon. Konsekvenserna av den här videon har varit enorma för de två målsägandena, hans höghet kronprins Wilhelm och Simon Eriksson. Hej. Hej. Jag kan inte riktigt fatta att du är här. Inte jag heller. Jag ska bara inte att du var för den här anledningen. Nej. Det var inte riktigt så jag hade drömt om det skulle vara. Jag har drömt att det ska vara. Jag kan visa dig. Mm. Var det så här i din dröm? Nej. Det är bättre. Wilhelm, får jag prata med dig helt ärligt och öppet en sekund? Om ditt förhållande. Jag kommer inte sluta träffa Simon. Det är det ingen som säger. Vi ser bara en potentiell risk i det här. Att Simon inte förstår att allt han gör från och med nu faller tillbaka på dig. Det påverkar hela kungahuset. Han får inte under några omständigheter prata med journalister. Simon kommer inte prata med journalister. Ni behöver inte vara oroliga för det. Nej, det är bara konstigt. Alla stirrar så mycket. Skitsamma. Men jag blir ganska obekväm. Det är det här vi vill. Slippa smyga, eller hur? Ja. Jag har sagt till dem att jag både tänker på kronprins och din pojkvän. Hur har det varit för dig sen kronprinsen kom ut? Vi har hört en del rykten om homofobi. Jag tycker att du borde tatuera in den här. Jag tror att mamma hade halshuggit mig om jag tatuerade in där. Ditt ex, Marcus Sköld. Han sa i alla fall att det verkade vara ganska problematiskt. Mellan dig och kronprinsen. När vi till slut når ex-pojkvännen säger han att relationen mellan kronprinsen och Simon Eriksson verkar problematisk. Har ni läst kommentarerna? Ja, men folk är sjuka online. Det är inte så att de skulle komma och säga det IRL. Nej, men det är inte kul att läsa att jag är en typisk latino-lover som hoppar mellan pojkvänner eller att jag är en, jag menar, golddigger som förvirrar prinsen. Det kommer att råda ett utegångsförbud efter klockan 19 på kvällarna för samtliga elever. Vänta, va? Saknar dig. Jag med.
Om någon skulle påträffas utanför sitt elevhem efter det att utegångsförbudet trätt i kraft, så kommer det leda till omedelbar avstängning. Du skojar. Vi kommer inte kunna hänga. Kan inte du börja på rodden igen? Så kan vi i alla fall ses efter skolan. Rodden? Mm. Med August? Nej, tror inte det. Tror du vi får sova ihop? Har du verkligen slutat på rodden? Mm. Jag visste inte att du gillar att sjunga. Nej, jag gillar inte att sjunga. Inte? Mm. Bara när du sjunger. Simon, den här videon. Jag vill bara inte att du ska liksom... Eller, det är texten. Folk kan tolka det hur som helst. Jag vill bara inte att du blir en större måltavla. Jag bara sjöng. Och texten blev som den blev. Alltså folk får tolka den hur de vill. Allt du gör nu representerar mig och kungahuset. Och det suger, jag vet det. Men jag vill bara att vi ska kunna ha ett privatliv. Då funkar det inte att du lägger ut sånt här på sociala medier. Inte för oss. Men om vi ska sova tillsammans. Va? Men det känns bara som att folk tror att vi bara kommer ligga. Jag älskar dig. Jag måste lägga på. Okej. Jag älskar dig också. Jag ska också sommarjobba. Som ni. Nej, okej. Det kanske var lite stelt. Men nästa gång så... Ville, du kan inte bara säga att du också ska sommarjobba. Ville, vi måste jobba för att ha råd med saker. Ni får allt gratis, ni får kläder, ni får resor, du får vad du vill. Hallå? Ja. Du lyssnar ju inte. Men det är en massa folk som kommenterar på mitt senaste inlägg där jag sjunger. Fan Simon, jag håller på att bryta ihop här över min mamma och du står ju besatt av några kommentarer. Jag vill inte vara i Bjärsta och jag vill inte vara någonstans. Vi pratat om det här, det blir värre när du reagerar på dem. Alla hatar mig och de som inte hatar mig gillar mig bara för att jag är min fille. Du, jag pratar med mamma. Jag har inte utegångsförbud längre. Jag önskar bara att jag kunde få en stund med dig utan att vi blir avbrutna. Vi får väl lösa det bara. Hur kändes det att se Sara idag? Ärligt så vet jag inte. Och om hon kan göra något sånt här mot mig. Så hur ska jag kunna lita på någon? Du kan lita på mig. Jag såg den här bilden som du lade. Det känns som att vi på riktigt skulle kunna förändra någonting. Ja, men Simon... Du måste ändå förstå att vi inte kan liksom... Du kan inte lägga ut vad som helst. Simon, hallå? Det är skönt att se dig. Hur mår du? Jag vet inte. Mamma har pratat om att vi kanske... måste flytta. Flytta? Jag pratar med hovet. Okej, jag snackar med dem. Det måste finnas något de kan göra, okej? Okay? Kommer lösa sig. Eller vill du inte komma? Det är ju klart jag vill komma på din födelsedag. Om du måste göra sånt här för att du är kronprins så kan du åtminstone välja någonting som du brinner för, något som betyder någonting för dig. Simon, jag fattar vad du menar, det är inte det. Men det funkar liksom inte så. Nej. Vi ska inte ta ställning. Bara att folk vet att jag är kär i dig gör ju skillnad. Kan inte det få räcka? Jag har en chans att ta ställning utan att det får några konsekvenser. Ska inte jag ta den? Så du kan bara vara solidarisk när det inte kostar dig något? Men snälla, Simon. Strejka Wilhelm också. Alltså jag orkar inte bråka nu. Inte jag heller. Jag fattar bara inte varför det blir så fel. Hela tiden. För att vi... är olika.
Jag vill aldrig såra dig, Simon. Inte jag heller. Det är också första gången jag kommer träffa hans föräldrar. Som hans pojkvän på riktigt. Ja, jag fattar. Jag vet inte ens vad jag ska ge honom för present. Hallå. Vad är det med dig? Inget, jag är trött. Bara. Alltså du får vara ärlig och säga om jag har gjort någonting. För det känns som att du tycker jag är jobbig för att jag frågade om födelsedagen eller något. Men jag gör ju det för din skull. Du är inte jobbig. Erik var med. Jag har inte sagt något. Men jag ser vad du tänker. Vad tänker jag? Du tycker att han är homofob, att han inte stod upp för de svaga. Att han inte hade tyckt om att jag var med dig eller att han hade tyckt om vem jag är. Det behöver inte alls vara så. Jag tror verkligen inte Simon menar något illa. Han var nog bara chockad. Kan vi bara... Jag orkar inte, Simon. Men kan vi bara snacka? Jag försöker alltid finnas där för honom. Men vad jag än gör så... Alltså blir det fel. Yo creo que él es un tremendo, tremendo chico. Él, la vida de él y su situación es lo que es. Pero el amor descaliente para sus fuertes. Cumpleaños feliz. Tack. Allt okej mellan oss? Ja, tack för ditt sms. Där är det ju. Alltså snälla, lämna mig inte med dina föräldrar sådär. Alltså det kanske är bäst att jag bara åker hem. Va? Vad fan menar du? Varför då? Det enda du har brytt dig om, det är hur jag ser ut och hur jag ska vara som kronprins. För att det känns inte som att jag borde vara här. Hur vår familj ser ut, det är det som har spelat någon roll. När jag sen då inte vill ljuga om videon om Simon och vem jag är, då bryter du ihop. Då går du sönder, då kan du inte fungera. Förlåt Simon. Förlåt, du skulle se det där. Jag försöker verkligen finnas där för dig. Men sen ser jag bara hur... Allt bara skadar dig. Kärlek borde inte vara så svårt. Vad betyder det? Kanske bara inte går. Jag kan inte göra det här längre. Men är det verkligen helt slut då? Det känns som att ni aldrig någonsin är helt över. Jag vet inte, du skulle sätta hans ansikte. Jag menar det verkligen. Om han har rätt, så jag förstår honom. Jag tror jag ska skolka idag. Jag orkar verkligen inte träffa honom. Hur mår du? Jag känner mig... tom. Simon! Jag vill bara säga tack. Förlåt. Jag älskar den. Att allt var förgäves. Att vi gav upp. Och jag gav aldrig upp på oss. Jag gav upp på kungahuset. Jag vet att du tror att jag kommer att ändra mig. Men jag kommer inte att göra det. Jag älskar det. Jag vill inte vara kung. Eller kronprins. Jag vill vara med dig, Simon. Jag är säker på att du är över mig. Jag
Fan, tror du? I could feel